God morgon, god middag, god kväll. Hjärtligt välkomna till julkalendern här på SOSU-TV. Och vi som sitter här, ja det är Nisse. Och Roffe såklart. Ja. Den här dagen så hade vi tänkt faktiskt att ge ut ett pris. Det är ett fredspris. Vi ger det här, det är inte vanligt fredspris egentligen, för det här är ett sjukt fredspris som vi ger ut. Det ger vi till Sverigedemokraterna för deras sjuka inställning till järnrör. Det är ju så att bara snälla barn som får en julklapp av tomten, så Sverigedemokraterna får ingen julklapp utav oss. Ha en trevlig dag allesammans och trevlig dag på den här sättet.